han någon dam? Allt är i ordning, ja. Så trevligt. Då ska jag be att få hälsa er hjärtligt välkomna till den här eftermiddagens föreställning. Och välkomna till vårt gästgiveri som vi har här i staden Veköping. Mitt namn är Stenström. Och jag har den äran att få ta er tillbaka i tiden. Ungefär 200 år. Så nu får ni använda er fantasi och lyssna noga. Sverige har varit i union med Norge i ett år. Sedan Napoleonkrigen slutade föregående sommar. Och vi svenskar har valt Jean-Baptiste Bernadotte till kung i vårt land. Men eftersom Gustav III:s bror Karl XIII fortfarande befinner sig i livet, så får den franske marskalken blott förbli tronföljare i ytterligare en handfull år. Kommer ni ihåg det här? Så gick det till. Vintern det här året, 1816, har varit bister. Året kallas för året utan sommar. Och anledningen är ett av de värsta vulkanutbrotten som mänskligheten någonsin har skådat, som ägde rum på ön Tambora på andra sidan jordklotet. Ett stort sotmoln, askmoln, låg över hela Europa och skapade epidemier och hungersnöd i hela Europa. Och det här skedde ungefär samtidigt som Napoleon fick stryk vid Waterloo. Det är ni. Men i Sverige händer det saker. Bland annat var det så att Samuel Owen provkörde sin och Sveriges första ångbåt det här året, 1816. Och Erik Gustav Geijer och Arvid August Afzelius avslutade utgivningen av Svenska folks visor från forntiden. Men det som kanske mest är känt från det här året, det är att Sverige som första land i världen lagstiftar om att alla barn under 2 år ska vaccineras mot smittkoppor. Oj. Det är ni. Det är något som kanske känns igen även i dagens tidevarv. Eller hur? Mm. Ja. Tack för det. Senaste numret av Anmärkaren. 200 år sedan, kom ihåg det. Det här var den tidskrift som Fredrik Cederborg gav ut. Och som var en väldigt välläst, långt före Aftonbladet. Och tidigare än Aftonbladet, och bättre än Aftonbladet kanske till och med, vem vet. Här går det bland annat att läsa om hur det här spelet som ni alldeles ska få se startade. Det var en regnig dag från klockan 10 på förmiddagen till sena aftonen, då just Fredrik Cederborg satt i väntan på skjuts vid gästgivargården Tallkrogen. Och för att fördriva tiden så skrev han alltså ner den här historien som ni alldeles strax ska få se. Och som alltså utspelar sig i den här staden, Veköping. Och eftersom han var just Fredrik Cederborg så passade han på att skriva recensionen alldeles på egen hand efteråt. På det sättet får man ju bra recensioner. Man skriver dem själv. Och det man kan komma ihåg mest ifrån den här recensionen är slutorden. Som lyder: ett fel har pjäsen fått, om icke flera. I början är för vått, på slutet torrt dess mera. Tänk så bra att ni kom hit ikväll. Välkommen hög så väl som låg på härsta bojesäll. Glöm brotristess så tragedi, vid ljuden undre kommer i, som aldrig spelats här med sansen 1800 kallt. Tillbaks i tiden rast och forta på er hatt och krås. Se här ett gästgiveri i Veköping gunås. Med Larsson och Eriksson, gitarren spelar Hugo som, och kärlek spirar nätt och grann, men omöjligt trots allt. Tänk er nu, det regnar smit, jag strickar med små stäng.
och varje väg blir genast fylld av vattenspeglar spräng. Och om ni lyssnar klart ni hör en man här stannar utanför. Nu börjar spel, håll i varann, nu välkomna till allt. Nu börjar spel, håll i varann, nu välkomna till allt. Nu börjar spel, håll i varann, nu välkomna till allt. Som inte kunde se efter postväska. Ja, men jag skulle ju köra, ja. Men inspektorn skulle ju ta emot väskan av pojken från första början. Men såg du inte att hästen hans hade brutit benet av sig? Va? Och när det inte kostade mig någonting så tyckte jag han kunde få slänga väskan bak i vår vagn. Jo, jo. Hade det kostat inspektorn en slant, hade den här inte tagit emot den? Jo, jag känner ansvar, ja. Ja. Och ta postväskan sådär, det hade jag aldrig gjort. Tigg nu din dumme Jonas. Ursäkta, men hur ska här nya nu? Jag menar, postväskan ramlade ju faktiskt av vagnen. Nu är det tyst. Om du öppnar munnen och omtalar att jag skulle föra hit postväskan, då är du olycklig all din tid. Och stryk ska du få, stryk så det räcker och blir över. Det får jag nog ändå nådig här, inspektor. Men nog kan jag tiga och ljuga. Och inget säga att det var hen själv som tog postväskan och sedan tappade bort den igen. Tig. Ursäkta mig, herr inspektoren. Det var inte min mening att dröja så länge. Men ljuset, det blåste ut två gånger i trappan. Så jag var tvungen att vända om igen. Men var ska jag bo någonstans nu då? Nådig fru har gjort i ordning den gula kammaren. Hon har själv varit nere och känt på lakanen och dragit igen spjället. Men gud vet om det inte osar. Öppna spjället och ta min kappsäck. Jag vill gå in på rummet och rösta mig lite för att gå upp till mamsell Nådig. Jungfru! Ja, herre! Laga att jag kan få ett varmt rum. Och jag vill ha nattkvarter. Vi har inte något varmt rum ikväll. Vi helst stiga in här i kammaren till höger istället. Ja, det finns inget annat ledigt. Unga fröken Fredrika Westman, gubbe värst, ligger i bästa rummet. Befaller hen någon mat? Nej, skaffa endast ett glas toddy. Och du behöver den enda sidan. Ja, herre! Skulle jag kunna få mina kustfällningar med detsamma? Jag hade ett höfrutt här. Hur mycket ska du ha, din limmel? Det vet väl hem själv, fem fjärlingsverk. 5 gånger 3, ni ska ha 15 skilling banco, är det inte så? Ja, och vagnspengar för kärra. Ska du ha vagnspengar för kärra? Är du rysk du? Tycker att en kärra är någon vagn? Jag vet hur strykten skulle han ha. Och om jag gjorde rätt, så skulle jag dra av halva kostspänningen för att jag slog av min piska på din gamla häst. Här har du 12 skillingbanko. Du vill säkert ha 3 till. Eller hur, din lille vän?
glasugnen på den här. Det där är en banksedel. Nekarna äter mot bankens sedlar och kronans mynt. Då är ni olycklig. Lär dig det. Ta vad du får. Vill du ha en sup för dina tre skillingar? Här, sup ur buteljen. Han är mest tung. Det finns inte ens en halv gubbe kvar. Ja, i Stockholm, där jag kommer ifrån, där finns det inga hela jungfruar, utan bara halvan. Nöjd är med en sådan bunn. Så du ska be om ett par tobaklöv att lägga in i mun. Efter vad min stockholmsbränning. Jag har ingen tobaklöv, men du, håll fram handen. Nu ska du få se det. Det var bara för jajamän, nu för din brukas inget annat. Ödmjuka tjänare. Ja! Elda nu ditt nöt! Svänner i kyller och står så grannelig. Och konungen satt och vaggade barn. Och konungen satt och vaggade barn. Och drottningen satt och nystade garn så grannelig. Och riksrådna stod från morgon till kväll. Och riksrådna stod från morgon till kväll. Den ena höll bröden, andra butel, så grannelig. Den ena höll bröden, andra butel, så grannelig. Kaffe imorgon klockan 6. Och mitt toddglas där. Vänta barn, hör på. Vad var det för herre som spatserade förbi här alldeles nyss? Det var bränneriinspektor Bergtupp som är här för att fria till unga fröken Fredrika. Är han rik? Jo, vars. Han äger mycket mark här omkring och han arrenderar kronobränneriet. Det sägs att han har mycket sedlar på banken, om man så vill. Gott. Gott. Godnatt med er, kära barn. Kom som sagt ihop att komma in med kaffet tidigt. På berget jag sitter omkring mig allt tiger i kväll. Jag sjunger för mig själv. Skyhög furen över mig stiger. I djupet fradgas den strida eld.
tusen stjärnor. Någon enda ser på dig. Tro på den stjärnans mening. Tro hennes ögas glans. Du går icke ensam. Stjärnan har tusen vänner. Alla på dig beskåda. Skåda för hennes skull. Lycklig du är och sen. Himlen dig har i kväll. Håla du! Inte ett ljus i huset och inte en kristen själ. Ja, nu ska jag i alla fall ta med om mina rosa händer. Se vad som låg i väskan. Vi ser. Vi ser här. Vi ser här. Jaha, jag kan se. Där finns det någonting. Här ska vi se. En på 10. Sannoliken. En på 40. Och så en på 10 igen. Ta med fan. En på 140 också. Men vad är det här för någonting då? Titta. Ett brev. Jaha. Och det står någonting i brevet också. Det står så här. Så det här ska bli intressant. Sen kör du. Herr bokhållare. Herr Tralling. Eller Trall. Men se här. Men det här brevet är ju blött. Det kan vi inte ha vinnit om. Det slänger. Det är ju konstigt. Folk som går runt och tappar väskor så där mitt ute på vägen. Där en ärlig man går fram. Men någon tjuv. Det här är jag inte. För alla brev och papper lät jag spara. Förutom ett rekommenderat dem. Ja, jag kunde inte låta bara dem ligga där och ruttna. Med pengar som är. Och ska jag, som prästen vill, att en gång göra räkenskap för den här dagen, så borde väl vinstående vara kvitt. Ja, men hos... Ja, vad gör jag nu då? Jo, jag tar detta som betalning för de som drövde odryckiga nästukar som är borta för mig. Och som sagt, ska jag som prästen vill, att en gång göra räkenskap för den här dagen, så borde väl vinstående vara kvitt. Vad tusan har det här att göra så sent på natten? Alla människor har ju lagt sig nu. Det var så här att jag hade bara vägarna förbi här och så såg jag att den lös i huset. Och då tänkte jag, om nådiga här skulle bara vilja vara intresserad av några, jag har förstått några saker med mig här i min väska. Om ni skulle vara intresserad, menar jag. Ta upp dina saker. Ja, det ska bli ett sample. Ja, det där. Det var hugga. Försiktigt, det är väldigt dyrt. Fröken Fredrika ska väl ha något mer än mitt porträtt. Men, Gud vet om hon vill ha mig då. Vad begär du för den här? 200 riksdaler. 200 riksdaler. Exakt. Är du alldeles rosenrasande? Nej. Nej, du. Nej, du. Jag bjuder inte en styver över 40 riksdaler. Nej. Ja, låt gå då. Ta den för 100 riksdaler. Men då förlorar jag på handen. 100 riksdaler för en halsduk. Tycker du det är rimligt? Nej. 40 riksdaler är bjuden. Jag ska tala om för nådigen att jag såg en flicka på Axelvallahet som köpte en slik hal
bara 100 riksdaler och hon prutade inte alls. Ja, ja. Ta den för 45. Jag är billig i kväll här. Ja, inte ett runstycke över 40 riksdaler. Ah. Låt gå då. För handsken. 40. Ja, 40. Ja, kan han ge tillbaka på en 100-riksdalersedel? Ja, ska nog kunna bjuda till. 10 riksdaler. Så blir det 40 riksdaler. Så blir det 10 riksdaler till. Det blir 60 bank på tillbakas. Men, vad är det här för sedlar? De är ju alldeles blöta och våta. Kan det komma sig? Det var så här att jag skulle betala med färgpengarna här borta vid ån. Och så när jag gick över där så blåste det tjoff, så blåste allt rakt ner i vattnet. Och hade jag inte hoppat i efter dem, ja då hade jag ju aldrig sett dem mer. Så var det. Men sedlarna är väl lika bra för det nådiga här. Ja, de verkar ju hela i alla fall. Men 40, 50, 60. Ja, det stämmer. Är du nöjd nu när du har blivit av med halsduken? Det ska jag säga. Du kunde ha åkt fast för luren drejeri med dina priser annars. Det var väl inte så farligt. Nådiga händer. Ja, Guds fredag. Nu så går jag. Jag tror han både är full och galen. En sån här fin turkisk halsduk köps inte under 100 riksdaler. Den är nästan för dyr för Fredrika, va? Och hon ville ge med sig ändå. Gammalt papper. Det tar jag alltid upp och spar för att sälja till Tumba sedelbruk. Ingenting må få spillas. Nej. Ja, hallå. Pappa. Hallå. Ja, året är som sagt 1800. 16! Riktigt, 1816. Och vi har precis fått stifta bekantskap med bränneriinspektor Bergtupp och den något lurige sekreteraren Påvikrets. Snart så kommer Bergtuppen försöka be om fröken Fredrikas hand genom att tala med mamsell Modig. Och mamsell Modig är också den som driver gästgiveriet här i stan. Så är det. Men det kan först vara på sin plats att nämna något om pengar och valutan som gällde på den här tiden. Och till min hjälp har jag bett min gode vän herr Larsson och August komma fram. Så vi ska göra det här klart och tydligt för alla. Det var nämligen inte helt enkelt att hålla ordning på alla olika typer av betalningsmedel som var gångbara för 200 år sedan. Den vanligaste sedeln, det var riksdalen. En riksdaler. August, sätter du upp den klart och tydligt på tavlan? Ja. Bra. Men även riksdalen fanns i olika versioner och som hade olika värden. Till exempel 200 riksdaler riksgäld. 200 riksdaler riksgäld hade ett ganska stort värde. Herr Larsson, skulle jag kunna be att få en krita? Självfallet. Statsfiskalen. Se där. Utmärkt. Vi upprepar. Vi kommer ihåg året. 1816. 200 riksdaler riksgäld hade ett värde motsvarande dagens till 17 801 kronor. Alltså dagens svenska valuta, svenska kronor. Mycket pengar, men 200 riksdaler banco. En annan typ av riksdaler alltså. Sätter du upp den också?
hade ett ännu högre värde. Ganska tydligt, nämligen 26 702 kronor. Ni ser, bara olika sorters riksdaler. Det där var det första problemet. Är ni med? Så långt? Då ska ni veta att på ett stycke riksdaler så gick det också... Ursäkta, tog fel mynt där. Det ska nämligen vara detta mynt. Det gick 6 daler silvermynt på en riksdaler. Eller 18 daler kopparmynt. Nu börjar det bli lite knepigare att hålla rätt på det här, va? Men ni är fortfarande med, eller hur? Ja, det är bra. Och på en riksdaler gick det också 48 skilling banco. Det verkar som alla verkligen förstår det här nu. Och för säkerhets skull så gick det på en riksdaler även 12 rundstycken. Så det summerar ihop allt ganska klart och tydligt, eller hur? Så ni förstår? Håll upp och visa runt ordentligt. Så att... Och 48 skilling banco motsvarar då, kan den som är snabb i huvudet räkna ut att det är 130 kronor idag. 130 kronor för en skilling banco, det vill säga för en riksdaler eller 12 rundstycken eller hur det nu var. Och de här 200 riksdalerna som vi kommer återkomma till i pjäsens gång, det var väldigt mycket pengar. Det var så mycket pengar att så mycket tjänade de flesta inte under ett helt år i olika förvärvsarbeten. Till exempel kan vi fråga min vän herr Larsson här, hur mycket tjänar ni per år, herr Larsson? 20 rundstycken kanske? Ja, ni ser det. Fattig man. Ja, tack i alla fall för hjälpen. Det är väldigt trevligt. August, utgå. Om vi tittar oss ner i backen nu så ser vi komedins förälskande par komma in. Landberget ut i Västmanen, där bor en flicka skön. Och hennes like fanns sig bland täckas skön. Hon älskades av alla, men först vid denna vän som henne förälskat sen späda barndomen. Vi båda unga vänner som vi nu kända till, fast jag för allmänheten den nu präglad in. Den sköna het Fredrika och Trallning var hans namn. De fostrades tillsammans vid Västra Lindestrand. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Spången papper friare Fredrika nog till barn. Och här har vi ägarinnan med sina pigor i släptåget. Nu ska vi se vad som väntar i mamsell Modigs gästgiveri. Ja, jag kan väl tänka. Ingen människa är uppe här i huset på natten. Men jag ska lära Fredrika annat, ja. När hon kommer till mitt hus på Fnöstorp, jag ska hon upp och dundra med pigorna före klockan 5. Ja. Yrkesetjänare, bränneriinspektor, bruksherre och riddare. Herr
Rederiinspektor är jag visserligen, men det är inte riddare. Nej. Ja, så pass. Lux, har det någon ovanligt vacker sjal här? Ja, den är ju inte ful. Men är det något dyrt? Man får lov att en gång köpa något till sin hustru. Men sen får hon bli utan framdeles. Men mamsell Moge har sagt att jag borde ge mitt porträtt till Fredrika. Och det här porträttet, ja, det får Fredrika hänga precis vad hon vill. Ja. Ja. Charmantkarl, det är det visst. Men det här porträttet, skulle man få kunna titta på det? Ja, det är väldigt likt, för det har målaren själv sagt till mig. Ja, verkligen. Det är rätt bra. Ja. Enda skada är att det är taget i profil. Ser man inte bägge öronen? Nej. Det är som sagt skada att det är taget i profil. Min herre är ju i mitt tycke mycket vackrare på andra sidan. Ja. Vem har gjort konststycket? Ja. Jag minns inte vad han hette, men han reste runt och tog av folk. Ja, det var en skicklig avtagare, det märks. Tog han av djur också? Ja, allting. Hästar och trän och hus. Ja, det var inte illa. Men det är som sagt skada att hårtofsen övertäcker spetsen på örat. Då kan man liksom inte se hur långt det verkligen är. Och sen så tycker jag nog att det borde sitta en stjärna där. Ja, en orden. Till exempel Vasaorden här på fracken. Det skulle se bra ut på porträttet. Det är ju Gunnås, inte riddare. Ah, det är väl inte hela världen att få en sådan. Om jag får lov att fråga min herres fästmö dotter här i huset. Nej. Hon är systerdotter till mamsen Modig som har övertagit hela gästriveriet. Ja. Men rik? Nej. Det är hon väl inte heller. Men hennes far, han begick sig gott i livstiden. Så länge han hade fnöst dem. Men så blev Modig änka. Ja. Och när hon dog, ja, då var hon skyldig med nästan rubb och stubb. Ja, stackars Fredrika, hon kom i riktig misär. Men jag förbarmar mig över henne. Ja, visst. Och har hon lite kläder och annat smått och gott. Så ja, har hon fått av mig, kan man tänka. Och därför tycker jag det passar så bra att förgifta mig med henne. Då kan hon väl inte bättre begära. Nej, det är mycket bättre kan hon visst inte begära. Men säg, det är bra mycket gjort av människokärlek det. Jag gjorde det väl lite grann också för att jag övertog moderns affärer, men de var lite trassliga. Ja, men därför passade ju bröllop sig så bra. Men fröken Fredrika, hon vill vara på sin kant. Hon vill knappt veta av mig. Ja, gud bevars, inte veta sin egen lycka. Och det är väl... Hon är väl mycket ung då, ja. Som inte vet sitt eget bästa. Ja. Hon är ju bara barnet, nästan. Hon har inte fyllt 19 år än. Åh! Oh. Vacker, kan jag tänka mig. Ja, hon ser här bra ut. Stygga! Det är ingen flicka att skämmas för. Och så har hon fått en god education. Som jag har betalat och som enligt min bokföring. Och på 100 riksdaler för en termin. Ja, nej! Det är ju lite dyrt, men så har hon ju fått lära sig ett annat pyssel som passar en hustru. Ja. Du, jag tror att hon är lite fullfäll och sätter näsan i vädret som hade blivit för nä. Ja. Varsågod och sitt. Hörrni, det här lovar gott. Ja. Oh! Har jag fått så vid?
sin Eva ut i paradis. Snyta sparvar ut i munnen få, dricka nektar, sova sött och upp och rosor gå. Lappa den mitt hjärta tänker på, sjunga vis och dansa polska tomla då och då. Vid min flaska vill jag somna, vid min flika vakna. När min hjärne börjar domna, saktar sig mitt loss. Mina dagar då försvinna, lustigt i min sorgepark. Venus blev vår ärkgudinna, Bacchus strupmonad. Får jag inte kloriskt ta ut i, ut för tunnor tusen handskar aldrig torstig bli. Får jag inte kloriskt ta ut i, ta mig tunnor tusen inför träden supa vi. Kom kamrater, låt oss stimma punsch och bish av upp i skyn, till dess döden med sin timma skymmer för vår syn. Ja, gubevars, det är lika lätt att få en karaktär som det är få en orden. Vitt bruksälen vart vad jag fick min ifrån. Ja, jag blev så gott som trugad av landshövdingen. Kejsaren av Fes. Ja, när jag var där på beskickning. Han sa till mig: min är, vi har ingen order på er, min är. Gå genast in i kabinettet och ta en av alla som ligger på bordet där inne. Ja, jag var ju tvungen att lida. Men jag tog bara en. Den här. Ja, det är ju... Det är naturligtvis en meritorden. Ja, mycket, mycket stort anseende nu ute och giss inte åt alla. Vem är det jag har äran att tala med egentligen? Ja, konlige sekreterare påvekrets. Ja. Kan hända att mitt namn är känt. Ja, min saliga far reste visst ofta här omkring i tiden. Ja. Det var en tjock liten kar som brukade bära en kappa av engelskt prickigt tyg med en silverkraschan på, större än stor. Ja, stor som en fullmåne. Men sant? Ja. Men han gillade inte att man kallade honom för baron. Precis som jag själv heller inte tycker om det. Det är som sagt, ja, familjen har ju som sagt alldeles för hög ålder för att bli smickrad. Utan sådant. Jag säger allt om de frågar en person. Engelbrektsson. Han var ingen baron han heller. Nu ska vi ta och sjunga en psalm tillsammans. Det är nummer 242, verserna 1, 4 och 5. Och ni har texten i programbladet om ni har glömt psalmböckerna hemma. Huvudbonarna av mitt herrskap. Now
ödmjukaste tjänare. Jag har nog haft äran att se far salig här. Jag kan inte riktigt påminna mig, men mitt namn... Ah, det... Om jag inte misstar mig. Bränneriinspektor Bergtupp från Knöstorp. Ja, men precis så. Hur kan jag ha äran att vara känd? Ja, jo. Rätt väl. De betydligaste personerna i riket känner man nog. Och man som jag har en del i styrelsen. Men ska jag vara uppriktig? Så ska jag arbeta. Ska jag arbeta med landshövdingen här i länet. Och då faller det sig som naturligt att jag har fått vissa uppgifter om betydande ståndspersoner här på orten. Det är en stor lycka för mig att vara den första som får veta. Ja, då. Ännu inget avgjort. Det är som sagt en hemlighet till sidare. Mellan landshövdingen, bruksaren Bergtupp och mig. Men apropå det då. Skulle inte eran fästmö vara smickrad och få se sin brudgum pryd i Vasaorden? Sånt lyser ändå i ögonen på unga flickor. Ja, jag kan väl inte... Även om jag själv ser det som en bagatell. Ja, jag kan väl inte neka till det. Men så fort kan jag väl inte bli riddare även om jag betalar 100 riksdaler som jag hört att det kostar. Att min gode vän inte blivit riddare än. Ni som har gjort så mycket för Fnöstorp. Det är oförlåtligt av landshövdingen. Jag vet nog vad jag har gjort där på Fnöstorp. Och där ligger min styrka. Jag kan producera mycket mer än vad folk tror. Och så feta och goa svin som bökar där på Fnöstorp. Det finns inte i hela Svea rike. Gott, men då är ni säker. Jag ska genast skriva. Jag ska skicka upp 50 riksdaler till en god vän som kan skynda på det hela. Inom en månad. Ja, på höjden 5 veckor från idag ska allt vara ordnat. Jag ska se om vi har en 50 riksdaler här som vi kan skicka iväg. Ja, men titta. Nej, det var på 500. Men min gode vän råkar inte ha växel på 500. Nej, jag har bara 400 riksdaler. Det var förargligt. Kanske inte finns så många i Vköping som kan slå i tur på 500 riksdaler. Nej, det tar med fanken rent av omöjligt. Ja, sak samma. Men kan inte gode hem lämna mig en 50 riksdaler? Så kan han få en revers på 6% ränta som genast kan lämnas in. Om Vasaorden inte kommer i någon föreskriven tid. Det här, alltid en revers redo på fickan. Alltid ställda inför sedelhavan. Jag lärde mig det sättet av en greve som aldrig nyttjade andra sedlar än sina egna. Ja, man riskerar ju minst därvid. Ja. Jag har ingen 50 riksdalersedel, men en på 40 och en på 10. Ah, två sedlar går väl lika bra? En eller två. Det är mig likgiltigt. Nu hoppas jag på det bästa. Ja, det är mycket säkert. Men, min gode herr, de här är inte transporterade. Va? Vänligen, följ med mig in så kan vi endast teckna namn på dem. Är de otransporterade? Ja. Det har vi glömt. Jag fick dem igår afton av en gårdfarihandlare så nu får en gud vet vad. Sak samma. Sedlarna är ju ärligt bekomna. Det är bara för bruksaren att skriva dit sitt namn. Så kan vi även passa på att skriva ett par ord angående det där andra. Vad heter du, passerskan? Anna-Lisa! Ja. Skaffa hit ett plektion och ett par ark papper. Det är snarast. Gott. Ursäkta, ni glömde
Den där dina fina sjalen kan du inte glömma här bland, bland pöven. Kom nu. Ja, min älskade Fredrika. Här är jag. Men inte har vi kommit längre för det. Allt går olyckligt och sammansvär sig emot oss. Våra flykt, det kan inte verkställas. Men vad då hänt? Vet någon om vår plan? Det är jag själv som sätter sig emot. Och detta kanske med all rätta. Du vet hur jag idag skulle få 200 riksdaler över Trasenberg som han lovat låna mig. Som jag hade räknat med på vår resa. Men nu, nu har posten blivit rövad. Rövad? Man har funnit postväskan sönderskuren. Och breven utspridda längs landsvägen. Mitt brev, det var även kvar. Men penningarna har vänt. Stackars oss. Vad ska vi då göra? Det är ingen fara med oss. Det kanske var bättre det som skedde. Vi ska vara ståndaktiga, goda Fredrika. Du säger du rent ut till din moster och till Bergtupp med för den delen. Att du inte tänker gifta dig med honom. Du behöver inte känna dig otacksam för det. Men tänk om någon tvingar mig. Jag menar, förlovningsfesten ska ju hållas redan idag.
bäste vän. Adjö. Ja, vad gör han här nu då? Vem söker han? Åtminstone inte honom, min herre. Nej, jag begriper nog. Och söka får han dit näsan går han. Va? Förstår han det? Nej! Man ville gå. Ursäkta mig, bästa herr. Men vad är det för komplement han har gjort? Är herrarna mån är ovänner? Jag kan åtminstone inte som min herre eller kunna skryta om att han är min bästa vän. Jaha, herr må tro att vår vänskap har djupa rötter, men jag har likväl aldrig sett kan först nu. Men är hans vän ändå? Vänskapen tycks behandlas på ett lätt sätt av min herre. Ja. Då jag var gosse förstod jag redan det sublima av vänskapen. Min informator gav mig en välskriven föreskrift som innehöll följande. Tryck mitt varma hjärta till ett kallt. Älska, offra dig, men klaga aldrig. Ty vad är vänskapen? Som fodrar allt mot en vänskap som kan allt fördraga. Ett sådan vän tror jag mig i Hebbeltuppa funnit när vänskapsbanden knöts. Gratulerar. Ja, tror jag händer samma. Det angår inte mig. Förlåt att jag skämtar med hemmen. Finns det här någon annan vänskap i världen, varpå jag för min del snart börjar tvivla, än vänskapen för pengar. Säkert inser min herre att någon annan typ av vänskap inte kan uppstå mellan den där bergtuppen och mig. En riksdaler och 36 skilling banco. Den säng. Ett toddyglas och kopp kaffe, det var helvetes dyrt. Se här. Ge tillbaka 8 riksdaler. Så kan ni få behålla resten i drickspenningar för det hövliga bemötandet. 10 banco. Då får hen vänta medan jag springer till apoteket och växlar. För nådig fru. Hon har inga små slantar. Ja, om inte hen kan. Min 10 riksdaler kan jag alltså. Men, säg mig min herre. Vartifrån har ni fått denna sedel? Den är ju min. Det var underligt. Men vad skäl har hen att säga att sedeln är sin? Ja, men den blev rövad med posten igår. Se här. Härmed följer den av dig begärda summa 200 riksdaler banko i 4 specificerade sedlar. NO 140 riksdaler med nummer 4381. NO 40 riksdaler med nummer 15693. Tvenne 10 riksdaler med nummer 13485 och 13486. Alla skrivna i mitt namn efter insättning i banken den 29 juli. Det ser misstänkt ut. Nummer 13485, den 29 juni. Ja, jag måste erkänna att jag nyss fick sedeln och även sedeln på 40 riksdaler av ingen mindre än bränneriinspektor Bergtupp som också har skrivit på sedlarna.
Ja, jag ser den. Men att det är han som skulle rövat posten, det är nästan omöjligt. En bov! Det är han. Men att han skulle gå så långt, det är svårt att tro. Jag måste genast få tag på kameran. Följ mig, herre. Nej, vänta. Håll i hatten. Här är något skumt. Ty eljest att han aldrig skrivit på sedlarna. Men har han verkligen själv varit missnöjd med Bergtum? Om jag har själv. Han är min största och enda fiende. Han vill gifta sig med min fästmö mot hennes vilja. Och nu röva mig! Säg mig, har inte då själv varit missnöjd med en son? Själv nog. Men var då tranquil och vänd saken till sin nytta. Skräm gubben på att både återbetala pengarna med procent och att avstå fästmön. Tillåt mig att driva spelen. Jag är van och förhastar mig icke. Men, säg, men vem är ni, min herre? Jag är för en orden. Ja, en människokännare. Och det här är en bit av ett hängsle. Skämta med sådant. Ja, min goda herr hört mig säga att bandet är något annat än vad det är. Men om herr Bengtsson hade lånat mig 50 i staden men inte haft det bandet här på tvivliga storligen. Och nu ser det visst ut som att goda herr också ska få behålla sin fästmö genom samma band. Ja, men hjälp mig då. Låt oss försöka. Jag åtar mig saken utan fel. Hjärtat vill brista, akna den sista gången. Jag hörde kärlek. Här är mjölkpigan från Östra Stö. Hon som såg gossen som hörde posten överräcka väskan. Och enligt henne så gav han väskan till postväskan, alltså till en herre. En resande herre. En herre som tycks ha varit bränneriinspektor Bergtum. Vad ska vi göra? Säg mig. Vill du känna igen henne med väskan om du såg honom igen? Oh ja, det var en herre i blå kappa som var rödbrusig i sina. Drängen som körde hade ett blått öga och hästen var vit på kammaren. Gott. Mycket gott. Ja. Det här börjar se misstänkt ut. Jag föreslår att vi går till det här stallet och tittar till den här hästen. Kom med allesammans. Ja. Thank you.
Fyra professorer gjort.
och så en advokatsfiskal från hovrätten, men då får jag inte se. Jag stod ju och rörde ihop lever till korv. Och nu är väl direktör också. Ja, förutom många häradshövdingar och löjtnanter, men de hjälper dig. Kanske ser inte mig heller på handen. Och var kysser han dig? Jo, ja. Han må vilja kyssa dig eller ej. Men bered dig du på att säga ja. När Bergtung kommer med posten. Ta emot farligt. Omöjligt! Jag vill inte ha den. Hellre så går jag barhalsad hela min livstid. Men? Om inte både moster skulle ta den. Ojo! Bruna färgen, de håller sig väl ren. Inte inspektorn heller. Söta måste ta honom med. Självstund. Skulle jag ta en inspektor som har varit skräddare? Du tycks ha glömt nu att om min salig far hade fått leva, då hade han säkert blivit biskop. Men är jag då? Han var ju min morfar. Det är en annan sak, du fattig. Det är skillnad på mygg och åkerhöna. Högmod och fattigdom passar illa ihop. Men om inspektoren blir Vasariddare? Vad säger du? Så berätta han själv. Ska Bergtung bli riddare? Ja, då går väl skam på torra land. Ja, han har ju blivit rik på sitt lankbrännvinne. Jag ska väl ha en stjärna för. Han skulle inte ha blivit lika stor om han hade bränt ärligt. Det säger jag. Åh oh, nej! Nej, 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 nej. Jag är ju fanders belägenhet. De vill ta mig i arrest som poströvare. Det står en stadsskal och vattkarlar där ute på gården. Man korsgevär och handklovar. Så gömmer. Den maskade baron eller vad han är. Han har angivit mig! Man ser modig. Hjälp mig. Göm mig. Nu kommer du. Vad är det på färde? Jag hör dem. Vad är det på färde? Har bror blivit alldeles galen? Nej. Det lovar jag. Jag är inte galen. Det var en olycklig människa. Så hjälp mig. Nu kommer de. Göm mig. Sätt på skärmen! Det är så. Närmast ett gott ställe. Ödmjuka kärarina! Kära syster, jag kommer väl för tidigt tror jag. Prosten har inte kommit än, ser jag. Kära syster, ni ser alldeles alterrerad ut. Är det inte bra? Nej, god söta, du bara... Hemskt välkommen, varsågod, sätt ner. Har syster hört att posten idag har blivit rövad? Igår var det. Och den hedersmannen Tralling, han har visst förlorat 2000 riksdaler i penningar. Vem kunde imaginera att han hade så mycket pengar? Fast det var visst. Kanske inte har varit hans alltihopa. Nej, det tror jag inte det var, nej. Men jag saknar Bergtung. Jag trodde minsann han skulle hålla sin fest med sällskap hela dagen, ja. Han har väl något angelägnare för sig. Ödmjukaste tjänarinna. Nå, har härskapet hört att han fått spaning på strövaren? Jo! Och postbonden, han var så gott som ihjälslagen, kom undan utan näsa och ben.
Det lär ha varit ett helt band. De har haft ungar och kvinnfolk med sig. Och då var det nog de som var hemma hos oss igår kväll. Det var massor med nakna barn och vuxna som var där. Det var en guds lycka att min man inte var hemma. För han är så dum. Så när han ser en naken stackare så ger han dem strax en tolvbil. Nej. Men jag gav dem inte en bit, ja. Ut med det, tack. Då drar jag så att elden flammade in. Må det. Vad de hos härskapet igår. Är det inte fasligt? Och den beskedliga rallyt som förlorat 5000 riksdaler. Ja, det var det mest där innan. Det var bara 2000 riksdaler. Man visste. Säg mig inte det, fru lektorska lilla. Det här har jag hört på 20 ställen redan idag. Ja, nu vill jag inte disputera, fru borgmästarinna. Men jag talade strax med postmästarens piga som köper mjölk av mig. Och hon sa som jag säger. Ja, det tror jag det. 2000 riksdaler från morgonen kan ju bli 5 på eftermiddagen. Det här kommer aldrig att gå väl. Att vi kom in på detta häftiga sätt. Men vi söker bränneriinspektor Bergtutt för att om möjligt frälsa honom från galgen. Ja, han har besvärande misstankar mot sig om att ha prövat posten. Och kors i vänliga tider! Ja. Kors för tusan! Ja. Nej. Jo. Han... Vi finner han inte här. Jo. Nej. Gud bevara oss för poströvare. Oh. Ja. Till all lycka så saknas blott ett enda rekommenderat brev ställt till mig. Resten har man återfunnit vid väskan i skogen där jag lämnat. Men om herr Bergtup inte kommer överens med mig i tid, vi har tagen i arrest, jag kommer visst att få hänga. Oh, hej! Det är svårt förelämpad av den här utpiskade boven. Han har velat pracka på mig. Stulna sedlar. Finns svinhunden här så anhåller jag att man själv modig. För egen säkerhets skull. Ej, mot den dödliga brottslingen. Ohoho! Välkommen fram! Poströvare och riddare. Poströvaren och riddaren synes något för dumt att stjäla på öppen landsväg. Poströvare och riddare är påkommen och förrådd. Poströvaren och riddaren kan ännu bli enkel förmodig som har friat, som har gömt honom. Ja, fria från galgen. Men då måste ni tysta ner herr Tralling. I annat fall skriver han till konungen. Men hur ska poströvaren och riddaren åt göra mitt gruvliga lidande utan guld? Vad har jag gjort? Jag är oskyldig som ett barn. Jag har inte rövat någon postväska, utan ärligt fått sedlarna. Som ni, en påverkrets, lurade av mig med ett fagra tal om Vasaorden. Ta! Bekänn! Eller ska vatten in? Nej! Jag har ju bekänt. Sedlarna har jag ärligen fått en växel av en godfar i handen på en 100-riksdalersedel. Ja, det var det. Det var en evig syndare. Färhund! Ja, ni där! Kom in! Kom in!
Var ni med eran herre igår? Nej. Hur kom ni hit? Nej. Nej? Är ni inte här? Nej. Vi har svarat ärligt, min gosse. Gå nu ut och be fiskaren komma in med vatten. Tömt, August. Håll i honom hårt. Börja med sedelboken. Full med pengar. Och papper. Ja. Ja, och se här. Ja. Se här, herre. De där numren känner man visst igen. Och här. Här är något gammalt papper som ser ut att ha varit omslag på något brev eller något sånt. Ticka på dem också där. Haha, ett porträtt på min ära om det inte först eller kungens markatta. Oj. En klocka. Lite brännvin, ja. Handskar. Ja, i fall en handske. Vad har du med? Ja, ytterligare en handske. Lite en strut med sockerbitar, ja. Och här luktar ett gammal metvurstbit. Ja. Bikar och häskosömmar och repstumpar och ja, småpenningar. Och, ja, det tycks vara allt en nästuk. Ja, det var ju inte så mycket mer än så. Nej. Mm. Men se här. Här är ju mitt kuvert. Vart har min herre fått tag på det då? Han har väl inte växlat till sig det med, va? Jaha! Bekänningen innanför hädade syndare! Jag kan väl inte bekänna mig med vad jag har gjort? Va? Postväskan, den tog jag emot. Den nekar jag inte. Men sen tappade vi den på vägen. Och sedlarna. De har ärligen fått i växel av en satans vårdvarihandlare. Och det är gud att det är sant. Och kuvertet, det låg där på golvet här i salen och där tog jag upp det. Jaha, så ni bara tar upp gamla kuvert sådär, huxflux från golvet. Nej, ja. Du ljuger ni igen. Vem tar upp gamla sönderina kuvert? Och vad skulle ni göra där med? Jag tänkte det kunde bli nyttigt till något. Ah. Jag vill inte förspilla det minsta. Nej, Hebbe, Tuppe. Mig luras inte så lätt. Jag luras inte så lätt. Lyd mitt råd. Såväl för egen hals som för den aktningsvärda värdinnans feber. Tysta ner saken. Och det är fort. Ja, det blir det bästa. Tysta ner saken. Jag är oskyldig. Oj. Mamsell. Svara. Ja. Jag ska tysta ner saker. Men sen söker jag min rättvisa på skålfarihandlar. Och när jag får tag i honom, då ska han hänga. Det lovar jag. Det förbjuder jag. Nu befaller jag att ni betalar ett tralling 1000 riksdaler banko. Mm. Mm-hmm. Och till mig,
jag som är fullmäktig i saken. Jag ska först ha mig åter min revers och därtill 50 riksdaler banko. Mm. Ja, och lilla tigan, hon ska visst ha något för sitt besvär på hon med. Och statsfiskalen, ja. Likaså. Ja, verkligen. Mm. 1000 riksdaler, jag vet inte hur jag ska få fram 1000 riksdaler för att tysta ner saken. Jag likviderar era försvunna 200 riksdaler. Ja, och påverkrets. Han återlämnar jag reversen. Ja, och 50 riksdaler för hans besvär. Ja, statsfiskalen. Men då vill jag behålla min sedelbok. Ja, det går bra. Det går bra. Jag avsäger mig allt utom mina 200 riksdaler. Om herr Bergtupp avsäger sig allt anspråk på fröken Fredrika samt kvitta fodran som hennes förmyndare till mig. Ah, gnos. Tana! Och jag vill inte ha ett öre för hennes edukation. Fröken Fredrika vill ni göra mig till minnes och istället för mig ta ett rally? Mycket gärna. Men Karlen får väl jag behålla ändå? Ja, det är billigt. Men porträttet, det kan vi Beethoven få behålla för sig själv. Tackar, ödmjukast. Får jag ingenting? Jag? Jo, det finns ett par vita handskar här. Det kan väl ännu inte Beethoven behöva en dag som denna. Och sockerbitarna, det kan ju visst lilla pigan få. Ja, herre! Ja, och statsfiskalen. Han kan bara nog vara god att få välja mellan medvursten och brännvinet. Ja, då väljer jag brännvinet. Tack så mycket, tack. Ja, och nu är alla nöjda och glada. Ja. Är jag utan skuld? Ja, tacka för det. Ja, jag tackar ödmjukast. Men är jag fri från allt och alla? Ja, och troligtvis alla ordnar med. Lär härav att ordensband köpas ej så lätt, men ingen är säker för medlet. Medaljer ut din granna band, det ger sig till en man som han. Han är lång näsa, tvingas stå ensam årets ut. Du stundar sluten så adjöss, farväl vi ses gud två. Att skiljas är nog ej att dö, men stunden den är svår. Vår saknad den är redan stor, vi tarkar skyttans bröst som två. Nu börjar dansen hemåt gå, vårt slut det går i nu. La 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 la
Ja.